allihopa och varmt välkomna tillbaka till ännu en ny video. Idag så tänkte vi skulle prata om det bästa vs det sämsta med att börja skolan. För nu är det ju augusti och det är väldigt många som börjar sin skola igen. Oavsett om man är barn eller tonåring eller vuxen så är det många som börjar skolan nu. Så därför tänkte jag att det här kunde vara en rolig grej att prata om, så att jag tycker helt enkelt att vi kör igång. Igen, det kan kännas lite blandat oavsett som sagt om man pluggar som vuxen eller om man pluggar som ungdom. Så att det kan ju vara lite blandade känslor det där. Och själv så börjar jag plugga nu. 20 augusti så ska jag börja plugga min skådespelarutbildning, teaterinriktning på Vänersberg, och jag är så sjukt taggad. Ja, men för man har ju haft det så där lite extra härligt på sommaren. Man kanske har varit med mycket vänner, man kanske har badat, ätit mycket glass eller bara haft en skön ledig tid om man inte har extra jobbat då. Men då har man ju å andra sidan lite extra cash i höst. En grej som kan kännas lite jobbigt med att skolan börjar, det är ju att det börjar bli lite klenare med sommarna alltså. Men å andra sidan så är det bästa med att skolan börjar är ju faktiskt att man får rutiner på livet igen. För alltså, tänk hur många dagar har man inte sovit bort, man har inte haft några rutiner, man har inte vetat vad man ska göra. Dagarna har känts sådär lite allmänt seg. Varför ska det alltid börja regna när man är liksom mitt uppe i en inspelning? Det här kommer ju kännas på ljudet, det kan jag säga. Ja, men nästa grej som kan vara lite jobbig med att skolan börjar, det är ju faktiskt det här med läxor. För det är inte att det börjar liksom lugnt och fint heller, utan alla ska liksom ösa på med läxor på en gång liksom. Alltså herregud, biologin ska vara inne på fredag, så ska matten vara klar och så ska engelska glosorna... Herregud, alltså jag orkar inte! Och nu vet jag hur ni tänker. Johanna, hur ska du kunna vända det här med läxor till något positivt? Men det kan jag faktiskt göra. Nej, men för det absolut bästa med läxor, det är att man får känna sig så jäkla duktig. Ja, men tänk dig själv så här. Du har varit hemma, du har haft en ledig dag, du har inte gjort någonting. Du har bara ätit alldeles för mycket godis, du har legat hemma framför datorn och bara liksom haft en allmänt seg dag. Tänk dig då om du gör några läxor och sen så vet du att, ja men när jag gjort klart det här så får jag titta på YouTube scenen eller någonting. Då blir man ju direkt så här att man känner att det blir lite roligt, att man har gjort någonting bra och sen så får man känna att man faktiskt får vara ledig sen. Alltså jag älskar den känslan. Jag bara älskar den känslan, förstår ni vad jag menar? Alltså det är typ samma känsla som när man har varit och tränat. Det känns ju så himla skönt i kroppen efteråt och man är så himla nöjd med sig själv typ. Och en annan sån känsla, det tycker jag är till exempel när man har bestämt så här att ja men idag ska jag ha en helt ledig dag och du vill bara vara hemma och mysa och ta det lugnt. Men ditt rum eller din lägenhet är en total katastrof. Alltså det är stökigt precis överallt. Ja men då tycker inte jag att man liksom kan slappna av på samma sätt. Man ligger där i sängen och man tittar
tittar ner, det ligger kläder över hela golvet och det är dammigt och det är äckligt. Då känns det liksom inget skönt att få njuta av den här lediga dagen. Då tycker jag typ att det kan vara värt, alltså om man har en hel dag, man tar typ en halvtimme, timme och bara städar av så att man bara kan ligga där i sängen sen och titta på film och bara liksom känna sig allmänt nöjd liksom. För då kan man titta ner att det ser fräscht ut och man kanske har bytt lakan. Alltså jag älskar verkligen den känslan. Men nu ska vi gå över till nästa punkt. Och en grej som verkligen kan suga med att skolan börjar, det är att det börjar bli direkt mycket krav direkt när man börjar. Sen har man kanske jättemycket press på sig själv. Man vill ha de bästa betygen och man vill utvecklas. Så det blir helt enkelt för mycket. Undrar vad klockan är. Shit, jag är sen! Vänta lite nu. Läxan tog jag. Nej, du skojar. Jag har glömt den. Fan. Vad sa han? Ska vi ha prov idag? Och den känslan är ju superjobbig. Och speciellt om man har en lärare som är på en och bara öser mer och mer. Och man känner att man har så mycket krav på sig själv. Det blir för mycket helt enkelt. Men där måste man komma ihåg att stress, det är otroligt vanligt. Och du kommer känna stress oavsett om du går i skolan eller om du har ett jobb. För stress, det är en del av livet. Så därför måste du bara lära dig hur du ska hantera din stress. Och tro mig, skolan, det är den bästa platsen att träna på. Så därför tänkte jag nu prata om några tips för er som är väldigt stressade. Nummer 1. Skriv upp allt du måste hinna med. För när saker och ting är uppskrivet så blir det så mycket lättare. 2. Gör prioriteringar. Vad måste in först? Vilken deadline är snarast? 3. Studera tillsammans. Ta hjälp. Plugga med kompisar eller föräldrar eller stanna kvar i skolan. Nummer 4. Ta inte allt så himla livsviktigt. Oavsett om det är skola eller jobb, inget av dem är värt att bli sjuk av. Många människor lider av traumatisk stress idag. Så var inte för hård mot dig själv. Inget jobb kommer tacka dig när du är sjukskriven. Sen, är det så att du ligger efter i någonting, prata med läraren. Säg så här, du, jag hinner inte riktigt med det här. För alltså det värsta man vet, oavsett egentligen om det är ett jobb eller om det är skola, det är när någon inte kommunicerar och säger så här, nej men du, jag hinner inte klart med det här. Så förväntar man sig att det ska vara klart på fredag, så är det inte det. Så kom heller på måndagen och känna att, säg så här, du, det här kommer bli stressigt för mig. Ja, men för då vet de, och det visar också tecken på att du är driven och seriös med att du liksom meddelar vart i processen du ligger. Och den sista grejen jag tänkte prata om, så kan suga lite grann, det är ju det här att man börjar kanske en ny klass och man har sagt hej då till alla sina vänner, eller så börjar man på en ny skola och man känner ingen och man känner sig så himla ensam. Alltså shit, jag känner typ ingen här. Sometimes oceans apart. Gotta learn just how to move on without you. Move on without you. Jag förstår att det verkligen kan kännas skitjobbigt att vara det sämsta någonsin. Men, se det här som det absolut bästa stället att få träna på att vara social. För så här är det, att livet funkar ju så här att oavsett om du vill ha ditt drömjobb, du vill ut och resa eller du vill göra någonting helt annat, så kommer du att träffa mycket människor. Och man kommer inte att känna alla från början som det var när man gick i liksom lågstadiet och så hade man samma klass hela tiden. Det kommer inte se ut så. Så det här är ett perfekt tillfälle att våga utmana sig själv och verkligen så här lära känna och träffa nya fantastiska vänner. Så utmana dig själv, våga gå fram, ställ lite frågor, var lite nyfiken på andra människor. Shit, alltså jag känner ingen här. Ska jag gå fram och hälsa? Nej, jag vågar inte. Okej, jag gör det bara. Ja, nej, men jag tror inte vi har hälsat. Nej. Saga. Ja, Johanna, trevligt. Ja. Hej, Johanna. Johanna. Trevligt. Hej. Johanna. Kul. Ja. Inte vi heller. Ja, hej. För vad är egentligen det värsta som kan hända? Det är att det blir stelt, att ni inte har någonting att prata om, att det känns jobbigt. Ja, men so what? Alltså det händer ju till och med ens vanliga kompisar att det kan bli stelt. Ja, men försök vara lite skön, ha lite roligt, träffa nya människor, få nya bästa vänner, bli kär! Även om det ibland kan såra en, så är det helt magiskt att vara kär. Ha lite kul liksom i skolan. Ja, det var allt jag ville säga för den här videon och tack så jättemycket för att ni har varit här och tittat. Ni vet att det betyder supermycket för mig. Vill ni följa mig på Instagram så heter jag Bergjohanna och där lägger jag upp lite mer dagligt, annars så kör jag ju en gång i veckan här på YouTube. Så glöm inte att prenumerera och ni får jättegärna kommentera om ni gillade videon och ni är bäst. Vi ses, ha det bra, tja då! Man har ju
Åh, jag orkar inte. Jo, men en grej som kan kännas lite... En grej som kan vara ganska jobbigt när skolan börjar, det är att man sätter sig... Det är en annan grej som... Så därför måste man liksom lära sig hur ska man hantera sin stress. Inte prata. Så därför måste du... För man... Tåg... Och den sista grejen jag tänkte prata om här idag, alltså det här jävla tåget. Studerar nu den 20 augusti, då ska jag studera teater med... Ja, och själv så ska jag ju faktiskt också börja studera nu den 20 augusti.